Så att jag tänkte göra det och ge en liten historik och sen så ska vi titta lite på exponeringar för kemikalier och effekter på människor och djur. Och om jag börjar i det allra sista först. Exponering för, eller effekter på människor och miljö. När vi pratar, alltså vi talar ju om hormonstörande effekter. Då är det ju på det här sättet att alltså, de endokrina systemen är mycket, mycket konservativa. Och det innebär att vi har alltså, i princip samma hormonsystem genom evolutionen. Alltså, i djur och människor så är det samma saker som fungerar. Och det är väldigt viktigt att ha i medvetande. Sen är det också så här att ibland får man ett intryck av att det här är nytt. Alltså bara en liten bit in på 70-talet så kom de första experimentella studierna som visade på förändringar i menstruationscykler, experiment som gjordes på möss i Uppsala. Och sen allt det som ni känner till så väl med effekterna i naturen på havsörn och sälar och uttrar och med reproduktionssvårigheter. Det som senare kommer att dyka upp i alligatorer i Florida och så vidare. Detta var ju ingenting annat än hormonstörande effekter. Men det som hände i mitten på 90-talet, det var när Theo Colburn sammanfattade det här i en bok och satte ordet endocrine disruptors eller endocrine disrupting chemicals, EDC, på kartan som det här växte fram och blev en väldigt stark rörelse för då 15 år sedan, 15-16 år sedan. Och för 10 år sedan, 2002, så gjordes också en sammanfattning av WHO och UNEP på State of the Science om hormonstörande ämnen. Och där kunde man med bestämdhet slå fast att vi har bevis för att, och detta är alltså 10 år sedan, observerade, vi har bevis för att det finns ett antal endpoints effekter ute i miljön som är medierade genom hormonsignalering. Så att man kan säga att under de senaste 10 åren så har det sen varit en fråga om att raffinera de här begreppen en del. Och det har, som jag sa här, hänt väldigt mycket och det är oerhört stimulerande, kan man säga, att det ändå har gjort det. Va? Men jag ska, alltså, lite grann, så jag tror det är så här att för de allra flesta av oss så finns det liksom två sidor av det här med kemikalier. Alltså ett kemikaliefritt samhälle, det existerar inte. Då är vi utdöda och försvunna och ingenting annat växer heller. Det finns inte en sten kvar, för det är också kemikalier. Va? Men alltså, det finns en önskvärd sida av det här med kemikalier och kemikalieutveckling. Jag har gjort en väldigt massa positiva saker för oss. Har läkemedel som faktiskt klarar oss. Jag står här nog faktiskt just idag på grund av att jag var uppe och tog en tablett i natt. För en liten historia som jag lever med, men det är inte, det går bra. Och det är samtidigt så det som Kristina Rydén säger, det man inte har gjort när man tittar på läkemedelsutvecklingen, det är att se på vilken persistens de har. Ja, alltså persistensen bland läkemedel är väldigt tydlig. Den ska klara den väldigt kraftiga syra miljön i magen för att kunna gå ner i tarmen. Så att säga. Och jag menar, sen går vi över till en massa olika saker och de kan ju bli mer eller mindre behövda, så att säga, men det är någonting som vi tycker är bra i många fall. Och det vore väl gott och väl. Så kan man fortsätta på material och varor. Det fina med den här vänstra gruppen, ja, nästan fina i alla fall, det är att vi nästan vet vad som finns i de här kemiska produkterna. Läkemedel, inga problem, och bekämpningsmedel, så vet vi de aktiva ingredienserna. Men när vi kommer till kosmetik och andra kemiska produkter så kan det halka ganska duktigt. Det var någon som försökte prångla på mig en flaska med något alldeles fantastiskt undergörande medel som jag skulle kunna ha till den nya soffan. Den innehöll isobutanol.
Och det var ju alldeles fantastiskt att den här isobutanolen skulle kunna ha alla de här egenskaperna som de pratade om. Men det var det enda som stod på den flaskan. Och det är en kemisk produkt, skulle funnits mycket bättre deklaration på det. På material- och varusidan så har vi ju ett jätteproblem, och där är det ju ett sökande ifrån branschorganisationer, företag, nedströmsanvändare som kräver att få veta vad som finns i dem, som gör att det ändå finns en viss kunskap om vad som ingår. Det finns ju inte någon reglerad deklarationssida av de produkterna. På livsmedel så har vi ju en viss kontroll, men samtidigt så när det gäller tillsats och förpackningar. Men det är tyvärr så att tittar man lite närmare på förpackningssidan så är det väldigt, är det trots allt dåligt. Vi har inte en tillräckligt god kunskap om det. Men alltså det är trots allt någonting som vi önskar. Men jag menar, sen har vi då den här andra sidan. Jag åkte förbi Teckomatorp för ett litet tag sedan och tänkte, oj, oj, oj. Alltså här löste man ju problemen på ett lysande sätt som sannolikt då löses på samma sätt om vi tittar i en global miljö. Man såg ingenting av de här problemen förrän det var dags att få växterna i växthusen och sköta sig. Man grävde ju ner det, och sannolikt så har vi biprodukter och avfall som på väldigt många ställen grävs ner och försvinner under en tid på det här sättet. Men här har vi ju väldigt mycket mer att göra. Vi vet, och den där delen är ju dessutom extremt svår att hantera, därför att biprodukter och avfall, då vet vi ju definitivt inte vad det är för kemiska ämnen som gömmer sig där. Men sen har vi alltså de stora övergripande oönskade egenskaperna, och då delar jag upp det alltså i direkt miljöfarliga egenskaper där, alltså persistens och bioackumulerbarhet är de tydligaste. Med persistens och bioackumulerbarhet så har vi långväga transporter som kommer in, och detta är ju någonting som man reglerar när det gäller persistenta organiska miljöföroreningar till viss del, de som går in i Stockholmskonventionen till exempel. Men det finns väldigt många mer som jag strax ska visa. Och sen har vi den sista delen här med toxiska effekter. Jag skiljer nu på direkt toxiska effekter och hormonella effekter. För hormonella effekter så ska jag säga att kemikalier som påverkar eller interagera med hormonsystem, det är hormonellt endocrine disruptors eller hormonpåverkande substanser. Om de kan interagera på något sätt så har, och det betyder inte i alla lägen att man har en toxisk endpoint. Hälsoeffekter och titta på folkhälsoperspektivet. Och det som ökar komplexiteten här, det är alltså att från att för 10 år sedan egentligen bara har diskuterat persistenta organiska miljöföroreningar ur ett hormonstörningsperspektiv, så har vi så väldigt mycket mer idag. Nu de som kallas för POPs utgörs av 21 eller 22 substanser just nu, för jag tror att endosulfan har kommit in i den grupperingen också. Men till de här så har vi då en rad andra persistenta och bioackumulerande kemikalier där kunskapen fortfarande är för dålig. Och när jag säger kunskapen är för dålig beror det i många fall på att vi inte ens kan bokstavera till namnet. Vi vet inte att kemikalien förekommer. Och någon vet ju att det förekommer, de som stoppar det i varan och produkten. Men vi har trots allt ett antal i den här grupperingen som vi vet vilka de är. Men där ökar antalet väldigt mycket. Sen har vi ju ett begrepp som vi håller på att introducera idag, P-non-Bs. Och det är alltså ämnen som har väldigt hög persistens men som inte är bioackumulerande. Ja, men då är det väl inget problem, eller hur?
Jo, det är det. Alltså, detta är kanske ett av de allra största bekymren, därför att ämnen som omsätts väldigt fort i kroppen, det är inte så att det blir koldioxid och vatten, utan det blir någonting på vägen som kan vara aktivt, endokrint aktivt. Och jag menar, det har, vi hörde alldeles här om alla eftalater som det sjöngs om. De tillhör den här gruppen av PNNBs. Vi har de metall och metallorganiska föreningar, och där det finns lysande exempel på endokrin aktivitet. Så att, nu är det så här att Mikael Karlsson han pratade om att vi hade 100 000 miljarder celler i kroppen. Det utgör kroppen. Det är en väldigt liten summa. Om man jämför med möjligheten till hur många kemikalier vi skulle kunna sätta samman om vi hade en molekylvikt på 500 och vi har kol och kväve och syre, klor, brom, fluor, svavel till exempel. Då får vi 10 upphöjt till 65 möjligheter. Och det är många. Tack och lov. Så behöver vi inte hantera så många kemikalier ens i exponeringssyfte. Men de här substanserna som jag just sa, de kommer att förändras och bli metaboliter. Och där har vi en annan grupp av sådana som vi måste ha en kunskap om vilka vägar de bildas från och hur de ser ut. Så att där har vi en grupp. Sen så ska jag bara säga att bryter man ut några ämnesgrupper så har vi alltså bekämpningsmedel, så har vi 100 bekämpningsmedel som sitter på en namnlista idag i USA över potentiellt endokrint aktiva substanser. Och flera av läkemedlen är ju designade för läkemedel. Det är bara det att de fungerar som endokrint aktiva substanser i fisk också om de dyker upp där. Sen har vi de som vi då inte egentligen kan göra så himla mycket åt. Naturliga hormoner och fytoöstrogener, det är naturprodukter. Så att då kommer man till den här frågan om är det 5 000 eller 1 miljon vi skulle ha. Och det här skulle man ju då kunna ha ställt en fråga på, men är det i vilken kant befinner vi oss? Är det 1 miljon? Ni får köra med vanlig handuppräckning nu, för att de här sofistikerade moderna metoderna är inte med just nu. Ligger vi på 5 000 eller 1 miljon som vi behöver och fundera över? 1 miljon? 1 miljon, hur många är det på? Ja, det är bra. Gott så. Det ligger åt den kanten. Det är faktiskt för att tar vi in de substanser som... Jag kommer tillbaka till detta när jag tittar lite grann på faktiskt en bild som kommer lite senare, upptäcker jag nu. Men det är alltså ett problem som vi har, det är alltså, jag står inte och argumenterar för att vi tar pilen här, alltså DHP är en i vissa stycken fantastisk substans. Det är en och den kan vi hålla koll på, men tittar vi på diisononyl eftalat så ser ni den här bullen. Det här är alltså våra instrumentanalyser som visar, det är alltså en förfärlig massa isomerer. Och det gör det så otroligt svårt. Och det här är alltså en enkel blandning kan man säga. Men det är den typen av blandningar som de allra flesta studier så här långt har kunnat attackera. Vi har väldigt få studier där vi har blandningar av väldigt olika typer av molekyler. Men alltså för exponeringar så är det här ett jätteproblem. Och DHP är reglerad, diisononyl eftalaten är det inte. Det var bara lite pilar på detta. Och sen satt jag på ett möte i veckan och funderade på... jag vet att det finns många fler eftalater än bisfenol A. Och alltså, hur många är de då? Ja, jag kände till B och C och E och S. Det kan jag sådär utantill, men... Här är ett gäng. Det är vi har en 15-16 stycken här.
som är mycket i vissa fall mycket strukturellt lika, men där diskussionen överhuvudtaget inte har tagit någon fart. När bisfenol A förbjöds i Frankrike i kassakvitton, så dröjde det inte så där förfärligt länge förrän man har plockat in bisfenol S som i och för sig skiljer sig ganska mycket från bisfenol A. Men det är en sulfongrupp emellan. Och här har vi alltså ett problem att det finns väldigt många kemikalier som kan få produkter som är substituerade med istället. Men sen är det inte nog med det. Sen kan man klorera de här och man kan bromera dem. Och då kommer vi upp i ytterligare ett antal. Tetrabrombisfenol A som är den största bisfenolen som eller bromerade flamskyddsmedel. Och i tillägg till det så har vi derivat, det vill säga att man har satt på substituenter på de här hydroxylgrupperna. Så att när vi pratar bisfenol A, hur många tänker på det här perspektivet? Jag skulle nog säga att det är väldigt få. Det var den här bilden som jag var ute efter när jag pratade om miljonen här. Alltså det är så att alla blev nog ganska förvånade över att vi hade fick in 143 000 kemikalier i förregistreringen i REACH. Men även om inte det hade, jag menar säga att det ligger i hundratusentals klassen, så är det just det här att genom förändringarna, metabolitbildning och så vidare, det är då vi kommer upp i den där miljonen. Det är dels rena metaboliter, men det kan också vara transformationsprodukter när solen lyser på dem och så vidare. Så att det här sagt då för att visa på dels komplexiteten, hur många det de facto är, och hur oerhört lite vi vet om väldigt många av de här. Och de finns överallt. Det här är bilden uppe i vänstra hörnet för mig. För er också. Så taget från ett hotellrum i Peking. Luften, så här klart var det i Peking den dagen. Det var väl lite ovanligt. Men vi har det då i maten och vattnet, badrumsskåpet som inte är så där enormt fyllt. Det är min sida där hemma. Sen har vi då på byggmaterialsidan som ju är den stora volymen av där vi konsumerar kemikalier och produkter som kommer att ha ett inspel för exponeringen där vi bor och lever. Och när vi är på jobbet eller på konferens. Sen var Mikael inne på det här att det handlar väldigt mycket om timing. Det handlar om livslång exponering i väldigt många fall av de oönskade kemikalierna. Och när det gäller reproduktionen så är det ju så att vi har en överföring. Och det är också kunskap som har kommit under de senaste 10 åren. Att vi har en mycket bättre överföring mellan moderns blod och barnets blod. Också under graviditeten. Sen under amningsperioden, så det har ju varit välkänt under lång tid så att säga. Men det slutar inte där, och det är också en sån här sak som har kommit på senare tid, att alltså, den miljön där vi lever, det här är ett av mina barnbarns lekrum. Jag var nere i onsdags kväll och tog den här kortet. Det är fullt med leksaker, och alltså, säg ingenting till min dotter, men det var lite dammigt också. Och detta är ju en exponeringsväg som definitivt har vuxit fram under den här perioden. Detta är ju känt sedan gammalt. Går vi ut på fabriksgolvet så känner man ju mycket väl till överföring via damm och partiklar och så vidare. Men vi har det hemma också. Så att, och sen har vi då gamla filurer som Stefan Jarl som vi körde analys på för ett tag sedan hos mig. Och det är klart, han ser ju lite annorlunda ut strax över 70 år idag. Han var 68-69 när vi körde analysen. Men har ju betydligt högre halter av de traditionella
gamla kemikalier. Detta är ett annat litet bekymmer vi har. Alltså tyvärr är det så att vi är inte så där superduktiga på att plocka in nya kemikalier, göra exponeringsanalyser. Vi hänger kvar i PCB, DDT och så vidare. Men det finns ju så väldigt mycket senare. Nu pratas det ju, tack och lov, om många andra. Den traditionella toxiska effekten som är en sigmoidkurva, dosrespons, sammanhangen, de visar vi ju på det här sättet. Men när det gäller endokrina substanser så talar vi om U-kurvor eller upp- och nedpåvända, alltså inverterade U-kurvor. Och det handlar ytterst om antalet molekyler. Och jag hade tänkt att göra en liten omräkning till hur många. Det är väldigt, väldigt många molekyler även i picomolar nivå och så vidare. Så att, och sen kan det handla om tröskeleffekter eller inte. Så att, med detta sagt om de exponeringssidan så ska jag ta er till effektsidan och var vi står. Så alltså när det gäller hormonsignaleringen så det koordinerar ju kroppens och organismens funktion, och det är ju långt mer än de få hormonsystem som egentligen har varit till diskussion. Vi har i storleksordningen 50, det är 48 receptorbaserade hormonregleringssystem i människan och i andra organismer också. Men vi har begränsat oss till könshormonssystemen, sköldkörtelsystemen, binjurehormoner, glukokortikoider som det finns en del på. Och sen har vi att en påverkan kan ha en kaskad av effekter. Det där är väldigt typiskt. Man tittar man på dioxinerna så är det just på det här sättet. Men det är också så att vi har störning av funktioner som inte manifesteras direkt. De programmeras in och vi kommer att få en manifestering av effekten långt senare. Under utvecklingen, det kommer tillbaka till en sån programmering när jag tar upp den andra. Det är alltså låga koncentrationer, icke-linjära dosresponssamband. Det är, tar inte riktigt allt här, för ni kan läsa innantill själva också. Men det som vi blir mer och mer medvetna om, det är att alltså när det gäller hormonstörande effekter så är det en annan form av toxicitet än den som fångas in av de traditionella toxicitetsstudierna. Och här har vi en jätteutmaning att se. Alltså det finns så kallade guidelines-tester för toxicitet. Och där doser och sånt här är helt annorlunda än vad man borde ha för att titta på de endokrina systemen. Så att det finns i stort sett inga endokrina studier som är vad heter det, guideline-studie. Å andra sidan så är det också så att vi kan inte förlita oss till guideline-studier som är utvecklade för länge sedan och inte ta in det som forskarna kommer med idag. Och här finns det en ganska het debatt. Men självklart måste vi använda forskningsfronten. Vi behöver inte vara så att vi tar en enda studie, utan har vi några studier som pekar åt ett visst håll, då tror jag att man ska lita väldigt mycket på det. Det är alltså så att antalet av endokrint aktiva substanser och hormonstörningseffekter, de har ökat väldigt mycket under den här senaste 10-årsperioden. Det är inte så att antalet kemikalier ökar. Det är det att kunskapen ökar om vilka det är som har de här effekterna. Sen är det så att vi mäter inte så där förfärligt många kemikalier i människor, men vi har länkar mellan kemikalieeffekter på betydligt fler än vad vi har haft tidigare. Alltså, går man in och tittar på hur många vi de facto mäter. NHANES är en biomonitoringsprogram i USA, och jag tror att de mäter maximalt 450 stycken, men det finns inte någon annanstans i världen.
Alexander pratade om manlig reproduktion på ett lysande sätt, givetvis, som den proffsarna är. Men jag vill alltså sätta det här lite i perspektiv med hälsoeffekter och sjukdomar generellt över de hormonstudier som har gjorts, eller hormonrelaterade sjukdoms- och hälsoeffektsstudier som har gjorts. Och när jag tittar, det är inte så att kvinnor går fria från effekter. Vi har jättetragiskt fall med dietylstilbestrol som var ett läkemedel som är alltså dietylstilbestrol var mycket bättre än bisfenol A. Bisfenol A var designat för att göra det här tricket. Var designat som en hormonstörande kemikalie som skulle kunna användas som läkemedel. Men dietylstilbestrol hade betydligt starkare effekter. Och tyvärr så manifesteras detta också på ett synnerligen tragiskt sätt bland de barn som föddes till de här kvinnorna. Endometrios, cancer var en poäng som har mycket vanliga bland dem. Men vi har tydliga indikationer på tidigare lagd pubertet bland flickor idag än vad man har haft tidigare. Och som är då en relation till endokrin påverkan och endokrint aktiva substanser. TDS var Alexander pratade om. Testikelcancer nämnde du inte, var du nu sitter någonstans. Men där har vi ju en ökande frekvens i Norden där man har haft bra data. Det är gruppen runt Nils Kackebäck och Jorma Toppari som har gjort det. Sen så jobbar jag tillsammans med en amerikansk forskare på sköldkörtelhormoner. Och faktum är att sköldkörtelcancern är mycket snabbt ökande. Om jag förstod rätt senare så är det den snabbast ökande cancerformen i USA. Och vi har alltså ett antal kemikalier som påverkar den vägen. Bröstcancer har jag en figur som ni ska få se alldeles strax. Är ju den vanligaste cancerformen bland kvinnor. Den är högre i den välbärgade världen, men den ökar mycket snabbt. Jag hörde rapporter här förra veckan om bröstcancerökningen i Kina som är mycket, mycket snabb. Och ni ser att kurvorna går åt ett och samma håll på den här bilden. Det är utvecklingen i lång rad länder. Jag inser att ni inte kan läsa det. Det är snudd på att jag inte klarar det på det här hållet. Men det är trenden som är den viktiga visningen i den här bilden. Men vi kom från detta som effekter så har vi också ett antal sjukdomstillstånd som är väldigt allvarliga och där vi måste fundera på vad kommer detta att kosta samhället om inte annat i längre perspektiv. Carl Gustav Bornehag kommer säkert att prata mer om astma, men här har vi sjukdomar och funktionsnedsättningar som är väldigt allvarliga. Vi har neurologiska beteendeförändringssjukdomstillstånd, ADHD, inlärningssvårigheter, autism, och det kallas för autistiska spektrumrubbningar, disorders, ASD. Och de ligger i storleksordningen på 1% i USA idag. Men den är vanligare bland pojkar än bland flickor. Och här har vi återigen alltså en koppling mot endokrint aktiva substanser. Fetma kommer ni att höra mer om, kardiovaskulära sjukdomar och så vidare. Det är alltså ett mycket allvarligt och stort spektrum. Vissa av de här kommer att slå mot djur i miljön. Och där har vi då populationsförändringar som det starka endpointen för detta. Vi kan inte skryta över och ha särskilt bra koll när det gäller geografiska trender. Ja, det är bättre, det är väldigt mycket bättre än för 10 år sedan. Vi har rapporter om bromerade flamskyddsmedel, fluorerade kemikalier och så vidare. För att ta några av dem som i alla fall inte tillhör gruppen PCB och DDT. Va? Men tidstrender är ovanliga.
vi kan stoltsera med att ha en del från Sverige. Och åldersrelaterade trender, det är åldersrelaterade. Vi har lite data från Danmark och Sverige på mönstrande män, halter och hälsa. Vi har kvinnor i reproduktiv ålder, förstföderskor. Där har vi data i ett ganska stort antal kemiska ämnen. Tack ska ni ha för mig. Ja, det är ju dystert att förstå att det är väldigt mycket som ligger tickande bomber omkring oss. Vad är din uppfattning är, vore den liksom kraftfullaste signalen som du önskar få ut? Är det liksom akuta förbud av saker vi ska få konsumenter att välja annorlunda? Vad skulle få störst effekt? Ja, den snabbaste och största effekten tror jag skulle vara alltså beslut måste bygga på en viss kunskap. Man måste åtminstone veta vad det är för någonting och man måste veta hur de beter sig. Och vi kan alltså när det gäller bromerade flamskyddsmedel och vissa av dem, alltså inte riktigt alla men en stor grupp av dem, så skulle man kunna ta och klumpa ihop dem och politiskt ta ett beslut. Det fanns något som heter, eller det finns något som heter San Antonio Statement on Chlorinated and Brominated Flame Retardants, där 200 forskare har skrivit under, gör något. Och det riktar ju sig direkt till politiker i det här avseendet. Då. På de fluorerade skulle man kunna göra något liknande. Men sen skulle jag vilja säga att det som Alexander efterlyste här, det är alltså ynkligt dåligt i Sverige med forskningsstödet. Det har snackats en del, men det har inte funnits ett enda program på hormonstörningseffekten från någon forskningsfinansiär. Det ska vi föra vidare. Tack ja. Så mycket, Åke Bergman, och mycket nöje med den flamsäkra katten. Tack.